Ja, om man ser på hela Östersjön till exempel så växtplankton, alltså mikroskopiska alger, svarar för kanske 80% av hela primärproduktionen. Så utan de här algerna också cyanobakterier, det är de som ger, alltså sen leder till att vi får djurplankton, och djurplankton är basföda för fisk. Han är ett levande uppslagsverk kan man ju säga, att om man frågar om en alg eller en växt så har han alltid en historia om den. Han är alltid villig att berätta om det han vet, att han vill dela med sig av sin kunskap, vilket är en väldigt fin egenskap tycker jag. För att han har en förmåga att förmedla information på ett sätt som ganska få har. Men han visste allt. Det var inte skillnad om det handlar om fåglar, fisk eller alger eller undervattensväxter. Han visste allt. Ja, det är lite lögn det också. Här fick jag ett väldigt fint prov, tunt och nätt. Det här är från ytan, den är grön och växer bra nu. Den här, det kallas Vaucheria dichotoma. På 80-talet via undersökningar i Långsjön, Marcus Bullefjärden, kom vi in på giftiga alger tillsammans med John Eriksson och Jussi Merilåta. Och sen fanns det ju ständiga algblomningar också i Östersjön, så vi började också följa med dem. Och det där. Sen gjorde vi under många herrans år provtagningar på olika håll runt Åland. Och sen blev vi ganska mycket involverade i undersökningar i Fögle. För där finns den där giftiga självlysande algen Alexandrium. Det var jätteroligt att ta material därifrån. Så kunde man visa upp åt studenterna. Om man hade en dunk till exempel 10 liter med sjövatten därifrån. Man behövde bara gå och sparka till det så lyste det upp helt och hållet. Jag hade ju en biologilärare, professor Bo Junga Wiklund, det var samma man som det var inte skaffa det här huset i Åbo Akademi. Jag började ju som lärare också, sen kom jag vidare och undervisade massa studenter, alltså tusentals. Vid det här laget också tusentals på fältkurser. De lärde oss och vi lärde dem. Det var ett utbyte som jag tycker fungerade otroligt bra. Visst är det roligt liksom att föra vidare det lilla man kan. Och hans iver av att lära ut saker gjorde ju också att man själv blev inspirerad. Du har fått Östersjöfondens Ålandspris. Hur känns det? Självklart känns det jättebra. Stor ära, men det där... Ja, visst... Nu blir man ju glad alltså.